Jag tänkte visa vårt senaste projekt. 705 hästkrafter i VAGS 2.0 TFSI. Det är Audi, Skoda, Seat och Folkvagn som använder den här. Otroligt vanlig motor, mycket rejäl, mycket kraftig konstruktion och sitter i massor av bilar. Jag har lagt upp här på bordet alla de sakerna som var som begränsningar när vi skulle ta ut 705 hästkrafter. Så häng med lite grann här, ska jag visa lite kort vad det var för någonting som gjorde att vi nådde målet. Katalysator naturligtvis, downpipen, den måste man ju byta, det vet vi ju alla. Vi gick från 1,0 bar till 0,3 bara genom att byta downpipe. Intercooler naturligtvis, jag har inte den här, men en Do88 intercooler, det gör susen. Turboaggregatet, man kan säga originalet, det räcker till ungefär 400 hästkrafter när man pressade riktigt hårt, men det vill vi ju inte. Så vi bytte turboaggregat, kullagrad historia, jättetrevlig, och gick vidare. Här i detta läge så behöver man ju även kombinera det med en programmering utav DSG-lådan som får ett högre tryck på kopplingen där, annars så slirar den. Intressant att lägga märke till luftfilterlådan, 480 hästkrafter, klarar den. Där var det stopp. Och då fick man uppdatera detta här lite grann, så vi satte dit en kolfiberhistoria här med betydligt mycket större flöde och betydligt mycket större luftinsläpp här framme. Avgassystemet har jag inte heller med mig här. Men det är rätt så intressant att lägga märke till att ett originalsystem, vi har kört det till 600 hästkrafter, ett originalsystem. Och det är väldigt mycket. Det låter inte så kul, men det går. Ett varnande finger kan man väl säga här. Vi har provat lite grann olika sportavgassystem och upptäckt att det finns sportavgassystem som har, när man tittar in i det så är det som en T-sil. Så det är en propp helt enkelt. Och man klarar inte kanske mer än 400 hästkrafter. Det låter jättetufft och sådär, men det är helt värdelöst. Helt kass avgassystem. Så ska du riktigt säker så är det ett BSR Sportflow då, som vi har testat till en bit över 700. En annan sak som är väldigt intressant är bränslepumpen. Den här klarar effekter upp till en 530-540 hästkrafter om man fixar jordledningen till den. Annars så klarar den kanske inte mer än en 480. Så en rejäl jordledning till bränslepumpen måste man ha. Likadant, här har vi högtryckspumpen. Väldigt intressant. De här två sakerna, spridaren, högtrycksspridaren och själva högtryckspumpen, de är som en enhet. Så man ska inte uppdatera den här med några större saker här inne eller någonting sånt, för då funkar inte högtrycksspridaren då. Så att tänk på det, den här klarar väldigt hög effekt. Man behöver inte göra någonting med bränslepumpen eller högtrycksspridaren. Funkar jättebra. Istället så behöver man byta de här små. Det här är förspridare, alltså de som sitter före insugningsventilen. De här små är på 130 kubik och det gör ju ingen lycklig och man får ingen effekt. Men vi uppgraderar dem till 1300 kubik och då händer det grejer. Då har vi bränsle så det räcker och blir över. Och dessutom så spolar de rent insugningsventilen. Så att all den här problemen som den här motorn har med koksbildning och igensatt insug och så vidare försvinner om man monterar lite större sån här spridare och då spolar det rent. Jättebra. Sen kommer vi till turbon igen då. För den tar ju stopp igen, så vid 500 så är det dags att byta igen. Här har vi en turbo som klarar en bit över 700-750 hästkrafter. Kullagrad den också. Funkar väldigt bra. När man passerar 600-650 hästkrafter så börjar det bli
dags att titta lite grann på insidan också på motorn. Och det gjorde vi naturligtvis. Detta är originalkolven. En jättetrevlig kolv. Man skulle kunna säga att det är en skelettkolv eller sådär. Den är lätt och fin, stabil. Men den har en akilleshäl och det är denna delen här. Det hänger ut en del över kolvbulten. Alldeles för svagt. Det klarar inte några större förbränningstryck så att det måste man åtgärda. Det här kan man inte ha. Ringlandet är för klent helt enkelt. Och då går man på en sån här kolv som är betydligt biffigare. Mer material i toppen här också. Och som ni ser, inte så mycket material som hänger ut här då. Och då passar man ju på att stoppa dit en riktig vävstake också. Detta är en H-profilstake. Så detta är riktiga grejer. Den klarar, tillsammans med de här kolvarna så klarar det ju en bra bit över 1000 hästkrafter en sån här vävstake då. Riktigt bra grejer. Och för att utnyttja turbon till max så behöver vi varva lite till. Den varvar ju rätt så rejält, original då. 6800 varv i sin vassaste kombination. Men vi behöver upp till 7500 ungefär. Och då behöver vi såna här grejer. Vi behöver en retainer som är lite lättare. Detta är en titan-retainer. Minskar vikten på ventilmekanismen. Och en fjäder som är lite biffigare. Inte sådär jättemycket men precis lagom för att kunna varva 7500 då, utan några problem. Riktigt bra grejer. Och nu börjar vi ju nå våldsamma vridmoment och ganska rejält sådär. Så då behöver man uppgradera även kopplingen i DSG. Så här har vi tagit fram en DSG-koppling, ett komplett paket som vi har kört den på en bra bit över 800 Newtonmeter. Så det behöver man ha. Alltihopa programmeras naturligtvis med vår PPC, BSRs PPC. Allt ifrån steg 1 till steg hur mycket som helst. Jättebra. Ska vi kolla på resultatet, effektdiagrammet. Det har vi här. Här har vi lagt upp en originalkurva och den här 705 hästar då. Här ser man 300 hästkrafter. Lång flack kurva. Den fungerar ju jättebra. Jättetrevlig motor. Men 705 hästkrafter, då börjar det hända grejer. Det som är väldigt intressant att lägga märke till här, det är att detta avsnittet här nere, upp till 2300 så är det identiskt med originalet. Så man tappar ingen effekt eller körbarhet eller någonting fastän att vi har 705 hästkrafter. Så man kan säga att den vaknar till liv här vid 2300-2500 och där bär det iväg riktigt ordentligt. Så det ska bli riktigt kul att köra den här ute på väg. Hoppas ni tyckte det här var intressant. Är det så att ni har några frågor eller någonting sådär så skriv gärna det nere i kommentarsfältet här så försöker vi besvara så bra vi kan. Eller är det någonting ni tycker vi skulle testat eller något som ni tycker vi har missat eller så. Bara skriv så ska vi försöka och svara här.